Tack så mycket. Ja. Vad är arbetsbeskrivningen på Nyhetsmorgon? Det är så oklart. Det är så oklar. Åh, herregud. Oh, kärlek. Tack så mycket. Sådär, ja. Tack, Jeppe. Vänta nu. Egen. Egen champagne. Snygg. Inte här, va? Nej, det är en gide champagne. Ja. Som ser bra. Du har hon i rätt. Ni får komma in, så får vi passa på att kramas under hela morgonen. Akta, du brände upp hela blombuketten såklart. Ja, var det elden jag skulle jobba med? Jag lägger den här. Välkom in. Vad mycket folk. Kom in allihopa. Nej, backa inte undan nu. Hoppa här in har i vi i liksom kompisar och profiler och redaktion och allt möjligt härligt som är här för att fira av dig. Kom in hörni. Kom nu allihopa. Kan vi säga hej till Magnus eller? Hej Magnus. Jag bara, vem pratar han om? Tack så mycket. Till din ära. Meters hyllningssufflé, choklad utan socker. Sen en liten granne te också på färska hallon där till, så du får det också så, utan socker. Så den är till dig. Okej. Hela din dag. Kan hjälpa mig att ge Magnus en applåd för att han har ansträngt sig? Tack. Okej. Kan man lägga den på eller? Halli. Tryck till bara. Du får äta så länge då, så kan jag säga så här. Du vet och jag vet och alla i det här rummet vet och förhoppningsvis ni där hemma också vet precis hur mycket Peter Jihde har betytt för Nyhetsmorgon. Var den varm eller? Ja, skönt. Det är rätt åt dig. Ja, det är rätt åt dig. Och det har varit en ständig utveckling. Du har varit drivande i den. Nyhetsmorgon hade aldrig varit Sveriges största och bästa morgonprogram utan dig. Och framförallt så vet du nog, tror jag, hur mycket du har betytt för mig. Du har alltid min rygg. Du är lojal. Jag kan lita på dig till 1000%. Det finns ingen som jag så gärna lägger mitt liv i dens händer som dig. Och det är tur att min man är utomlands, för annars hade han ju blivit ruggigt nästan nu. Men så är det. Och jag är bara en av dem som älskar dig och som kommer att sakna dig oerhört mycket. Det finns flera. Här är några kompisar. Peter! Vad vi får ta i nu när du är borta. Ja, men du har gjort oss starkare under alla år vi har fått jobba med dig. Stort lycka till på nya resan och du klarar ju allt, så kör hårt bara. Var det där? Hur tung var den där? Världens bästa Peter. Ja, världens bästa till det. Världens bästa redaktion. Vilket fantastiskt program som... Ja. Vill du säga någonting till? För att, jag tror att jag har försökt kämpa mot gråten nu sen vi satt och pluggade igår kväll, du och jag. Mm. Det går inte mer. Nej, nu kan du släppa lös. Det är okej. Okay. Och vill du ångra dig så har du ungefär en minut på dig. Ja, jag vet var ni finns. Nej, det kommer bli superkonstigt att vara här utan dig. Men varsågoda, ta för er. Ni, kom in nu, var inte blyga. Ni som kan. Ja. Så njuter vi av Magnus Johansson som har varit med oss hela morgonen och bakat åt oss. Varsågod. Ska jag börja? Ja. Det är bra att du ger den till mig och inte till Peter. Han äter ju inte socker, så det är väl bra. Nej, men han kan ju inte skära heller. Nej, inte elda. Nej. Elda kan han. Kan man spela den här låten vi spelade i början av programmet? Tror du att de är så snabba i... I kontrollrummet? Ja, det kan du eller ge dig på. Eller redan planerat det, eller? Nej, men de är snabba. Den är på gång. Vi kommer att avrunda Nyhetsmorgon med det som vi alla känner just nu. Mm. Jag lovar. Ska vi se här. Ordentliga bitar. Jag petar lite, men jag petar i med kroppen. Jag tar hellre någon av dem där. Sänder live här. Kristina, just det. Vi saknade ingen panel. Det är klart. Vi slutar med den här låten. Kom in. Kan ni inte ta för er nu? We will miss you.